Jeanette Hallgren heter jag. Idag, vår sista episod av träningsserien, ska vi summera ihop lite. Och det ska vi göra här på toppen av Trysilfjället. Och det är superfint. Man kan inte drömma om att det kan vara finare än så här. Det vi har gått igenom under hela den här serien är träningstips för att du ska bli fysiskt bra form inför skidåkningen, vilket i sig är skadeförebyggande. Och du kommer få mycket mer energi och bli en starkare skidåkare. Några grejer som man kan ha lite extra koll på innan man beger sig ut på skidåkning och sin fjällsemester. Bindningarna. Kolla gärna bindningarna, inställningen efter din vikt och att de passar det du ska göra. Hjälmen, väldigt viktigt. Kör en säker hjälm. För några år sedan var det inte så vanligt med hjälm ute i backen, men det blir vanligare och vanligare. Fler och fler anläggningar världen runt sätter som krav att du ska ha hjälm för att köpa liftkort. Så det kommer snart är det ett krav på att ha hjälm. Så det är, följ med trenden, skaffa en säker hjälm som även är snygg och passar ditt huvud. Så känner du tryggare också. Att komplettera med mer är ett ryggskydd. Det viktiga när det handlar om ryggskydd är att ha ett som är anpassat efter vad du ska göra. Vilken typ av skidåkning du ska åka, det är det som avgör vilken typ av ryggskydd du ska ha. Det finns alpina ryggskydd, det finns friåkningsryggskydd och det finns sådana som är anpassade för pist och friåkning. Så gå in i en sportbutik, be om hjälp och hitta ett som passar just för dig. Kan det bli finare än så eller? Kan det bli finare än så? Nej. Innan vi avrundar vår träningsserie så skulle jag bara vilja poängtera lite skidvett ute i backen. Det är lite som, är man ute och kör bil på en stor väg, det är många andra med. Då kör man inte kanten när man stannar. Tänk samma i backen. Det är många i backen. Ska du stanna, åk gärna ut i kanten. Stanna där. Och om du råkar stanna i backen, vad du än gör, stanna inte bakom ett krön. Det kan gå hur galet som helst. Tänk på att det kommer snabba, galna åkare som jag ovanifrån. Så stanna gärna lite på sidan. Och om du ramlar eller någonting, samla upp dina grejer och ut till sidan. Annars så hoppas jag att ni haft det kul med den här träningsserien. Att ni har blivit inspirerade, kört mycket fysträning, kommer starka till Trysilfjället. Och jag kommer vara i backen och hoppas på att träffa alla er. Skidsugna, starka och med massa inspiration. Vi ses, ha det så bra, hej hej!